Backkameran som är monterad på din bakdörr har syftet att hjälpa dig med dina manövrar genom att ge dig en livebild av området bakom bilen på multidisplayen eller backspegeln. Kameran startar automatiskt när du lägger i backen. Bilden inkluderar fasta stödlinjer i tre färger som indikerar avståndet från stötfångaren. Grön linje indikerar ett avstånd på cirka 150 cm. Gul cirka 70 cm. Och röd 30 cm. Slutligen kan du på multidisplayen se blå stödlinjer som visar rattvinkeln som tillämpas. Du kan justera vissa parametrar för backkameran med EasyLink-displayen. Välj inställningar. Bil. Parkeringsassistans. Och slutligen kamera. Du kan sedan justera bildens ljusstyrka, kontrast och färger samt aktivera visning av riktlinjerna. När backkameran är aktiverad kan du även ändra inställningarna genom att använda den här genvägen. Se till att underhålla och hålla kameran ren i syfte att säkerställa en korrekt funktion. Kom slutligen ihåg att denna funktion är ett kompletterande hjälpmedel som aldrig får ersätta din vaksamhet som förare. Eftersom kameran inte ger dig en fullständig vy över omgivningen, se alltid till att vara uppmärksam och försiktig under dina manövrar.